And the last fight is a middleweight title bout. Starting in the blue corner, all the way from USA. And listen to this record, my friends. 87 wins, 20 losses, and 5 draws. Fighting for Elite Performance USA, ladies and gentlemen, give it up for Mr. Jeremy Horn. Then in the red corner, we have a man all the way from Brazil. He's fighting for Nueva Unión Black House MMA. He's a former UFC fighter. He has fought for the title in the UFC. Ladies and gentlemen, give it up for Mr. Thales Leites! Jag tror att Janne gjorde byxan där. Det är rädd. Herregud, han är rädd fortfarande. Då ska vi säga så här. Du sa så var skönt att hålla reda på de där armbågarna. Det gjorde jag uppenbarligen inte. Nu är det Unified Rules. Och det här är alltså 5x5 minuter. Två rutinerade killar. Jag är inte lika rutinerad. Jag gillar Jeremy Horns huvudrörelse. Utom just där kanske, när han fick en upp. Ja, träffa blir det alltid. Det är en fight. Åh, herregud vad mycket matchen har gått. Det är helt sjukt. Ja, det är helt vansinnigt. Där träffar Thales Leites bra. Oj, oj, snyggt. Vad tänker du att Jeremy ska göra här? Ja, bra fråga. Jag tycker Jeremy ska fortsätta med att först och precis som han gör, försöka få in sin andra hook och vända upp Thales mot cagen istället. Han kan få ut att få använda sina knän lite grann. Alltså, Thales Leites har ju bältet nu i Superior Challenge. Yeah. Så jag tänker väl att han är väldigt mån om att behålla det också. Det är klart. Han är ju inte här för att förlora någonstans. Det är ju, kan vi ju säga. Han ser jag tycker att han ser väldigt avslappnad. Ja, mer avslappnad stående än vad jag trodde att han skulle se ut. Han är lite mer atletisk, ser man här också, än vad Jeremy Horn är. Se om han kan utnyttja det. Ja, Jeremy har ju varit med ett tag. Det har väl slitit lite på kroppen. Det är klart att gör det. Men Jeremy har aldrig varit känd för att vara en explosiv fighter sådär. Han är ju bäst egentligen på marken. Och det är ju Leites också. Så att frågan är ju om de tar ut varandra lite grann. Så att vi får se en stående fight av det hela. Det är inte alls omöjligt. Nej, det verkar som att båda två bestämt sig lite för att det är så det kommer att kanske se ut. Det brukar ofta bli då två bra grapplers möts. Så blir det att de gör upp i boxning istället av någon märklig anledning. Det är ju verkligen schack nu. Fysisk schack. Det är verkligen liksom några stora digniteter på svensk mark här. Det kan man säga. Det är väldigt mycket MMA-erfarenhet i buren just nu. Vi får se vem som satte den första riktiga träffen här. Leites verkar ju, eller han har ju fått en ganska bra där, ja, som verkar det lite. Vi har inte sett att någon blir lite skakad än riktigt.
väldigt avslappnade händer nu. Thales Leites. Ja, han såg, jag såg han slå plattor häromdagen, men det såg inte alls här bra ut, kan jag säga. Så uppenbarligen så är en bättre match än vad han är på träning. Väldigt avvaktande match. Precis, de håller väl på mätena av varandra. Det känns lite som det. Jag träffar Jeremy Horn bra. Jag tror inte han ska boxa så mycket med Jerry Horn faktiskt. Jag tycker han borde trycka upp honom mot cagen igen. Han gör den där sparken väldigt bra, Jeremy Horn. Han fintar höger och sparkar insida. Där stoppar han dyket jättebra, Jeremy Horn. Jättefint. Ja, det är ju liksom mycket rutin i den där kroppen. Alltså. Ja, man har ju sett honom överleva alla möjliga konstellationer förut i matcher. Jag har hört honom träffa. Han tappar främre en hel del och då får han liksom en... Bra low kick här. Det känns lite som Jeremy Horn tar över lite i slutet där faktiskt. Ja. Vi får se vad hörnerna ska säga till. Förråd. Där kommer den här träffarna. Ser vi Pedro Rizzo här i hörnan. En riktig MMA-legend. Verkligen. Nej, men Jeremy känns väldigt stabil. Det känns som att man hittar sitt läge och får mata på. Ny bild av Pedro Rizzo. Och Thales Leites. Men jag tycker att Jeremy flera gånger backar tillbaka och tappar främre handen lite grann. Det gör han. Han fick några overhand. Men han är mer samlad i sina slagserier än vad Thales Leites är. Och, det ökar ju procenten att man ska träffa och vinna. Check this out, second round. Come on guys. Off piece. Are you ready? Are you ready? Det känns som att vi kommer ha en stående. Det känns lite så faktiskt. Jag tror de tar ut varandra lite för mycket på grapplingen. Men det skulle vara väldigt roligt att se. Ja, det hade varit kul. För jag tänkte på det med Resas match här innan. Att det är väldigt sällan en så här grappling. Alltså när det blir så mycket grappling att det blir så roligt som det var. För det var så jäkla mycket flyt. Men det är att båda två gick efter lås och försökte göra, och inte bara låg och håll. Nej. Eller höll, rättare sagt. Nej, ingen av dem fick håll. Håll? Nej, det var skönt. Det är tråkigt att få håll. Ja, det är väldigt, väldigt tråkigt. Men om man får håll, då vet man att man ska köra. Där gör han igen jättebra. Finta raka höger och sparka insidan. Väldigt snyggt. Jag tycker blir den väldigt obaglig att ta den där. Ja, och du ser att Jeremy är lite mer samlad i sina slagserier. Det gör att han träffar lite mer. Så Thales Leites är lite mer explosiv och lite snabbare. Ja. Men blir lite loopig när han blir lite sådär. Det blir lite större rörelser och... Det känns som Jeremy Horn hittar sin distans lite bättre just nu också. Det verkar som att han har fått litet kapp på högerögat. Det känns som Jeremy Horn alltid blir kuttad i varje match. Vi träffar Jeremy Horn igen. Det känns som att han hittar sin distans lite grann här. Springer han inte på någonting nu, Jeremy Horn, så kan det bli jobbigt för Thales Leites. Ja, och det känns som att det börjar ta på hans ben där. Han har både sparkat utsida och insida. Och nu börjar jabben träffa också.
Nu var nära igen här att träffa. Oj, snyggt. Bra uppercut här. Mattias Lattis blixar till här ibland. Det är fortfarande Jeremy Holmes som styr fighten än så länge. Ja, det är det. Han har octagon control och han driver på fighten framåt. Så i domarnas ögon ser det ut som han vinner. Vänstersparken igen. Han jobbar bra när vänstersparken. Och igen. Nu börjar han lyfta på benen, men han kanske skulle gjort det tidigare Thales Leites. Men det är svårt. Han fintar rakt höger och sparkar insida. Det är svårt att hinna med då. Så att du bryr dig om höger och blir träffad av sparken istället. Jag sa att han inte sa att det var lätt här. Nej. Det är lite som jag misstänkte. De tar verkligen ut varandra, de här herrarna. Vi får se då vad som händer i tredje ronden, om det är så att de kanske måste börja liksom trappa upp det. De blir tunga att göra det. Ja. Det är en publik som tycker att de ska slåss med, men jag tycker att de gör ett bra jobb. Ja, jag tycker också att det är precis det de gör. Exakt. Och det här blir ju när det blir två tekniska fighter. Det är inte alltid det blir ett rallarslag med varje gång. Nej, och det tycker jag vi får glada för. Ja. Oj, titta. Det var lite märkligt. Halka till lite där. Han tog sig upp på honom. Jeremy har... Alltså, det verkar som att han har lite katta på ögat. Ja, men han är lättkuttad. Han blir ofta i sina matcher. Ja. Man har sett det förut. Där jobbar han bra. Oh, yeah. Och nu träffar han bra. Då. Nu ska han fortsätta. Oj, snyggt. Det här, nu blir det inte sant. Bra armbåge där. Frågan är om det här är ett bra beslut av Thales Leites att lägga sig underst. Nej, jag vet inte. Jag kunde inte se halkaren, eller vad var det? Nej, jag vet faktiskt inte. Det kändes som om han bestämde sig lite för att försöka dra gard där. Vi får se nu om det börjar, när de kommer ut sen igen, om det är så att Thales Leites alla träffar, att han har blivit träffat så mycket där. Så han la sig frivilligt där nere var de. Man kan tänka sig nu när han kommer ut här att Thales Leites känner det här i benen där. Det gör han. Jag tror han får hålla på hörnan nu och lägga på ett kol. Second up, round three. Last round, guys. Ready? Ready? Det är dags igen, tredje ronden. Tredje ronden, får se här. På tempot lite här. Ja, just det. Jag känner att det är dags att visa vem som ska ta det. De vill att funka, för det är så pass jämnt så han måste göra det. Ja, det kan vara väldigt svårt att veta själv hur det ligger till när det är så här. Jättesvårt. Oj, snyggt spark här. Det där sänkte faktiskt han för ett griffin på en gång i tiden. Okej. Okay. Jeremy är ju lite mer teknisk här stående, men kraften går ju till Mr. Brazil här. Ja. Ta verkligen ut varandra, två herrarna.
så Lattis kan få in lite av det. Oj, bra lågkick här. Det var riktigt bra lågkick. Så publiken blir lite bortkamda här idag. De gäller för massa, alla matcher. Det är så himla mycket action. Ja. Så att... minsta lilla stopp här så blir de rastlösa. Ja, det här är inte någon dålig match. Nej, inte någonstans. Det är bara som du säger att ta ut varandra och bli liksom... Ja, det gör de verkligen. Det känns lite som att det blir en boxningsmatch när de är för jämna på marken. Men ingen vill hamna där nere och göra något misstag. Så. Nej, det är klart. Han är bra på den här insidan där. Ja, verkligen. Alltså, det är... bra timing på det. Jag vet inte hur många han har satt nu, men det är riktigt många faktiskt. Och det är liksom nu som att Jeremy håller på att bli riktigt så här avslappnad. Ja. Han har ju lite märklig stil, Jeremy, och det har alltid haft. Det är de här domarna i Sverige, tänkte de. Ja, men precis. Vi slår varandra blodiga, vad säger du? Precis, vad mer ska... vad mer vi gör? Oj. Nu ska vi kunna se lite... ja, det här blir väldigt intressant. Har vi två supergrapplers? Frågan är om de tar ut varandra... på marken här också. Bra armbågar. Ja, där var det riktigt bra armbågar. Och Jeremy har en jättebra gard. Oj, snyggt. Riktigt bra. Det känns som att de är så otroligt jämna båda två. De tar ut varandra hela tiden i alla lägen. Därmed ligger liksom hota med det där bara för att han ska gå och ta sig ner då. Så får man kaffa passering här då. Det är en halvgard här. Och så har han tagit någon slags glutin. Ny försvarare. Vad har han gjort för något? Det är mycket glutin ikväll. Ja, väldigt mycket. Får han någon press på Jeremy där, tror du, med axeln? Nej, inte tillräckligt faktiskt. Det är lite samma sak som lite... De tar ut varandra alldeles mycket, de här två herrarna. Så det är intressant att se ifall han får en passering här. Han kan göra någonting av det. Det är snyggt. Ja, snyggt. Det var riktigt var snyggt. Tekniskt och fint. Jag förstod att han fick ut benet där. Faktiskt. Det känns väldigt lång väg. Tillbaks i garden. Ja. Ja, knepig match. Mycket knepig. Det är bara två ronder kvar. Eller? Matchen är över. Du är lite väl upphetsad då, ja, jag vet inte vad jag tyckte. Jag tyckte precis som Marcus stod och sa det här. Även för grejerna med att det var... Ungefär tror jag att det var armbågar och uppsparkar. Sverige tillåter inte fem ronder. Så det var skillnad. Jag ska se om jag kan lyckas göra bort mig en gång till. Det är okej, vi får göra bort oss. Jag tror tillhör. Att det kan jag kan nog fixa. Jag har folk alltid någonting att prata om. Jättebra. Ja, vem dömer går det här till då? Jag vet inte. Det här var så svårt glömt. Så att jag tror Thales Leites behåller titeln. Ja, jag tror också det. För att, han är mästare och ska man ta mästarens bälte så måste man ta det från honom. Och det gjorde han inte. Nej. Han överlevde. Yes, yes, yes. Let's give it up for both fighters. A nice
round of applause. After 3-5 rounds, I think we go to the judges' scorecard. We have a split decision. The winner is Thales Leites. Ja, det är rättvist. Ja, jag tycker också det. Det var ju faktiskt inte så konstigt. Nej, jag tycker också det, för att som du säger, man ska faktiskt ta, man ska ta det från. Ja, ska man vinna ett bälte ska man ta det från mästaren, så enkelt är det. Jeremy verkar lika glad för det. Ja, ja. Efter 100 matcher så en vinst eller hit eller plus dit, så det spelar stor roll. Vilken gala. Vad säger du? Det är bästa galan i Sverige någonsin, tycker jag. Ja. Det är vad jag tycker. Såna matcher, ja. Alltså. Det har varit så spännande hela tiden. Det har varit så fullt ös och... Ja. Bra energi i ringen, bra energi bland alla som har tittat. Det har varit fantastiskt. Magiskt. What an incredible fight! Congratulations, Thales! How do you feel right now? Thank you. First of all, I feel great. I could not feel another way. I feel great. I want to dedicate this belt for my family, especially to my wife and to my daughter. I want to say Valentina is my daughter. Daddy loves you forever. And I want to dedicate this belt to all my team, for my all my teachers, Walter Ribeiro, Jiu-Jitsu teacher, André Pederneira, MMA, Pedro Rizzo, and all my friends who support me for a long, long time to come here and try to do my job. We love to see you fight. You're a great fighter. You kept the fight standing up quite a lot. Was that a purpose? Yeah, it was. My strategy was, you know, waiting to see what was his plan, game plan. I thought I already imagined that he won a fight on stand-up for me for all the rounds. And this is good for me too, because I had to improve my stand-up game. And this time I fought three rounds, basically all on stand. And this is good for me, because people think that I just know fight on the ground, and if the fight don't go to the ground, I'm gonna lose, and it's not like this. And I wanna apologize for everybody, all my fans around the world, because people think that I know they want more exciting fight. I know, but Jeremy Horn is a tough fighter, man. He has more than 100 fights. When I was a kid, like I told him, man, I was young, and you already was professional fighting against the tough fighters around the world. And now I have the opportunity to come here and fight for him. And he's still tough, man. More than 100 fights, he's still tough. It's not for everyone. He's a really tough guy, but you're also a really tough guy. You stand here today as the winner. So a big thank you for coming to Sweden to compete in Superior Challenge. And congratulations to your win. Thank you. Thanks, everybody. And I hope to see you again soon to defend my belt. Thank you. Thank everybody.